Det här är hiphop, här i listan jag ska riva av. Hiphop som att inte få kontrakt och därför hata alla skivbolag. Hiphop förenar oss, hiphop förnedrar oss, hiphop förmedlar något, vad det nu är. Hiphop som att få barn tidigt, astidigt. Och hiphop som att hylla bända en är bara han avvidigt. Hiphop som alltid du kände när du och dina vänner för första gången bombade pendeln. Hiphop som kassetter det brusar på, där andra sidan hör sig igenom till den sida som du lyssnar på. Hiphop som skäggväxt, och hiphop som att hata alla bögar men har videos med labsex. Hiphop som tjocka DJs, hiphop som mixerbord, hiphop som kristendom, hiphop som Mr. Cool, hiphop som gränden du bör undvika, hiphop som att alltid gå omkring med en klubba i sin mungipa, hiphop som nostalgi, hiphop som kostar liv, hiphop som en ordet, hiphop som låtsas beef, hiphop som PSP, hiphop som tv-spel, överhuvudtaget, hiphop som USA är, hiphop som överdrifter, hiphop som överviktig, hiphop som Malmö, hiphop som kall öl, hiphop som frukostlinge. Och hiphop som att ha en jävligt simpel titel på sin första singel. Hiphop som fredagkväll. Och hiphop som att sampla för att man inte har lärt sig spela själv. Hiphop ända mamman är auktoritär. Hiphop som ilskan över farsan som aldrig var där. Hiphop där alla kan slåss. Hiphop som konserter där alla står med armarna i kors. Hiphop gör mig inkonsekvent, för nu när hiphop blivit stort så vill jag göra det mindre igen.